En tappad bebis. Jag... När jag gick i... på mellanstadiet så kollade vi på en film. Och då var det... det var på BB. Och de tappade en bebis för att de bråkade om den. Och jag kommer inte ihåg vad filmen heter. Så jag sökte typ... Jag sökte på nätet, men jag hittade den inte. Jag sökte grejer som kille tappad som barn, Down-syndrom, för det var en kille som hade Down-syndrom också. Och också det var huvudpersonen var en tjej. Och hon, hela hennes familj dog. Inklusive killen med Down-syndrom. För han blev utlurad i vattnet av killen med, som blev tappad som barn. Jag får se. Jag tror att det var tjejen och killen. Det var de som blev ihopblandade när de var små. Så, ja. Eller så blev de inte där. Antingen så blev de där eller så blev... Jo, de blev ihop... De blev ihopblandade. Men jag vet inte om det... Äsch. Okej, i alla fall. Jag vet inte vad filmen heter. Och jag försöker... Jag hittar det ingenstans. Visserligen letade jag inte superlänge. Typ några... Typ 10 minuter. Men jag hittar den inte. Så jag undrar om du vet. Skriv i kommentarerna. För när jag kollade på den, då tyckte jag att den var läskig. Och jag blundade. För jag var så liten. Men alla andra barn, de kollade. Men jag tyckte det var så läskigt. Åh, shit. Jag kommer ihåg när vi lärde oss om digerdöden. Och jag drömde om råttor på natten. Att råttor skulle krypa upp i min säng. Bland mina tår och gnaga på mina tår. Och så att jag skulle få pesten och dö av digerdöden. Och då på utvecklingssamtalet, då pratade vi, jag och min mamma, med min lärare Linda. Och vi sa att det här var ett problem. Att jag var rädd på lektionen. Ja, rädd för digerdöden. Det var faktiskt en gammal man som levde i min by. I min by. Som det här var många, många år sedan. Men han var typ... Jag vet inte. Han kunde inte röra sig eller något. Och så låg han i sin säng. Och hans hus var helt liksom... Det ett jävla ruckel. Och då kom det råttor och så började de gnaga på honom. Men han dog inte. De flyttade ut honom. Men sen stod det där huset övergivet jättelänge. I alla fall. Filmen. Hennes pappa dog av att han rökte i huset. Och det var typ... Vad var han? Han var typ... Han höll på med gaser och grejer. Jag tror att han var vetenskapsman eller något. Hon höll på med gaser och hela huset fucking exploderade. Och hennes sjuka mamma som var så här dödssjuk låg upp i sängen och så hela huset exploderade. Men jag kommer verkligen inte ihåg vad den heter. Jag vill se den igen.
Alltså, men var den bra? Jag tror det. Jag tror att den var bra. Och just det, ja, han fick en fucking metall. Killen som blev tappad, han blev opererad och fick en metallgrej i pannan. Ja. Och så i slutet så ser hon, jag tror att hon kanske också dör, och så ser hon sin familj i himlen. Jag kommer inte ihåg. Jo, alltså jag vet att hon ser sin familj, men om det är att hon dör eller inte, det minns jag inte. Okej. Det var det. Det var det. Hej då.